Good morning, guys. Today I'm heading up to Lovetap, Tibro. We're gonna go and visit some friends and at the same time take a trip with them to the ice drifting. So I'm gonna hopefully be able to try some cars and show you how the Swedes do some ice drifting. So yeah, it's gonna be a good day, I hope. I haven't seen the guys for a while, so I'm pretty excited about going up. So yeah, let's go. Are probably already loaded up and ready for the ice. They should all be sitting here. No one seems to be here yet. Yeah, they're there. So yeah, let's go into the garage and do a quick check of the cars, and then we're gonna probably head out right away. It's gonna be fun. It was a long time since I was on the ice, so. And it will be the first time driving with real ice-studded tires, so it's going to be an interesting day. Hopefully we don't go through the ice. Shouldn't be a problem for these guys. They know when we can go out and don't go out, so that's the bit boring part about living on the west coast at Gothenburg. It kind of always has the warm winters with rain and stuff, so never get that much ice, rarely at least. We had it a couple of years ago, but we might be able to go out soon, but I don't have the money to have an ice car as well as the CLK, so sometimes you just have to understand you can't do everything. So, yeah. Almost there. Hallå! Hallå! Tja! Media, ja, precis. Laga biltimmar. 10 sekunder. 10 sekunder däckutsläpp. Vad var det nu? Var det 07 bar? Var är de andra då? Är de hemma eller? Ja, det var här i Simon. Simon undrar ju vart jag var. So this is ECarlsson's old competition car. He's put on some ice stud tires and drives on the lakes with it now. This is a weird car. This is Philip's, his brother's 360 time attack car. Not your everyday time attack car, I guess. Hur mycket hästkrafter är det i 360 nu? 500 eller vad är det? Jaha, det är hel lucka på den. And this is ECarlsson's current competition car. Yes. Yes. Med Y-rondellen. Har du kört under fronten, Åke?
Var du uppe i Karlstad eller vad det var? Ja. Men den våran E34. Ja, det är det. Ja, var det Emil som kör stund? Ja, det var ett par innan då, men den pajade på riktigt. Nu blir den riktigt då. Den fattigaste handbromssvängen. Jag tar den här va. Men det är för din jävla front. Det var den sämsta handbromssvängen jag sett. Jag har bara handbroms på höger sida. Jaha. Här har du de här. Handbroms. Jag tar bort den. Åh, nice. I kolfiber. Wow. Det är säkert äkta kolfiber också. Mm. Racecar. Jag är inte utrustad med trailers och grejer. Har du värme nu då? Ja. Men de bara skjuter rakt ut. Så du är nöjd där. So Simon got this tuned yesterday. Something is a bit wrong with the mid-range, but should be good. Gonna be fun. Can you find the lake? Ja, it's right there. Vet inte var du ska. Åker du ner där då? Det känns som att det är nyplogat här. Det kanske är att man ska vara det. Ja, det känns som att man borde åka änden och se vad... Det är jobbigt. Där kommer landvägen går ju längre bort. Vad kommer man på den här då om man kollar på satellitbild? Det är lite närmare, men det ser inte ut som att det är någon påfart. Inga problem. Success? Yes, success every time. Går han på E5 eller? Nej, bensin. Blyfri. Blyfri. 98 eller? Det var råk. Det var råk. Det kommer vara i vägen. Det är ungefär som en gravé.
pitch. Yep. No grip. Det är bra titeln. Det var detta! Så. Vad heter det som är snö bakom hjulet och sätter sig? Det är en sån här klump kan man kalla det, men det heter kuckla. Gör det. Ja, snökuckla. En redig snökuckla. Ja. Nej, det heter kuckla. Kuckla, jajamän. Det är bra. Kuckla. Spann runt här förut. Jag högg in i vallen. Det var bra skit den här överregningen. Okay, you have a snow problem as well. Satsar man inte va så kommer man ingen vart. Eller vad var det som var? Ja. Det är som det sa. It's clunky. That was a great experience as always. We had some fun laps in Simon's car. Unfortunately, on the last pass out, the Simon broke the bolt, the front bolt and the differential that holds it up. So he had to call it a day and go back. The other guys had to stop riding as well because the ice was wearing thin. It's only 15 centimeters the last part now, so I decided to go back with Emil Fabian from ECarlsson Steeldesigns. So I'm gonna head over there now and check out his shop and his current project and stuff. So tag along and see what he got. Bilen som vanligt. Sitter han.
Jobbas hårt, ja. Jobbas hårt. Motivation kan. Och här är det någon som drömmer också. Här då. Går det fort? Ja, inte så. Det blir fast, ja. Det brukar vara det.